Är ni välkomna till The YouTube House for Four Random Boys? Vad håller ni på med? Åh oh, nej, jag blir rapad. Alltså, droglangaren, du måste sluta rapa folk. Jag är en kock, jag lagar mat. Kock, du lagar droger. Jag menar mat. Men boys har kommit. Nice. Alltså, dra inte i mig. Jag tar dig röven. Hörni, mamma säger att alltid stänga dörren så att inga pedofiler kommer in. Snyggt. Ska vi kanske ta Nej. Först går jag och lägger oss lite, för jag har varit här en stor dag. Okej, hörni, kuddkrig. Ska vi köra kuddkrig? Vi kör lite kuddkrig. Allihopa tar en kudde. Alla tar en kudde. Det här kudden är min. Akta, för jag tar en kudde. Det är min green. Jag har en green screen kudde. Jag kan faktiskt chroma key ut den här så att jag kan lägga till ett klipp i bakgrunden så kommer kudden. Vilket du står med på. Min mamma köpte det här fönstret faktiskt. Det var inte jag som köpte hela huset. Allt det här har min mamma köpt. Hörni, jag har en idé. Du måste öppna fönstret. Öppna fönstret. Oj, det var inte så. Ah! Hörni, släng inte ner den. Hörni, släng inte ner den. Albin, vad gör du? Albin, på riktigt, släng inte ner den. Albin! Albin! Ja, men en högtalare är värd 5000. Och du är värd... Du är bara värd 6. Högtalaren är viktigare än dig, Albin. Ja, jag fullar Albin. Jag var elak, högtalaren är viktigare än mig. Ja, men all bevis. Släng ner hela den här bordet. Släng ner bordet. Nej, inte timmen! Låt dig ner, inte timmen, inte timmen! Nej! Du kallar mig till rapad unge. Du är en rapad. Okej, kommer ni? Vi går till YouTube-pauset. Alltid. I paus. Öppna dörren. Vi är inga pedofiler. Jag håller på med knack här. Gå. Men Albin han... Men alltså Alvin, vi ska inte ha något knark i vårat hus. Kom in. Min. Okej. Okay. Okej, vi har köpt allting nytt. Vi har köpt en ny TV. Oj. Okej, okay, hörni, släng alla glassplitter. Släng dem. Alvin. Hörni, släng alla glassplitter. Oj shit. Hörni, rör inte en fena. Rör inte det här glaset. Hörni, rör inte det där glaset. Kolla Albin, jag kastar ner kanske Albin. Rör inte det där glaset. Men till oss. Du måste stänga dörren. Nej, så här stänger man en dörr. Ja, snyggt. Vi tar allting och bara barrikerar. Ja, det är det jag tänkte. Men det är lite tungt. Så att lite hjälp skulle vara spänkt. Yes. Nej, Albin är där. Albin är på andra hållet. Albin är här. Åh, nej. Kastar du inte? Hur var Albin? Kom igen, Lillian. Jo, kolla. FBI, get off that. Nej. Åh, nej, inte glaset. Jag tvingade dig, backa! Akta! This has to come to an end, brother! This has to come to an end! Nej, inte! Jag tar dig med oss! Hjälp mig, Alvin! Brother! Ska! Brother! Long live the dick! Nej! Alvin, är jag okej? Jag tror du kan komma! Jag ska bara gå och skita, kan jag vänta? Jo, men det är perfekt. Ta risk på en checkpoint så blir allting nytt och så barrikerar vi dörren. Jo. Lugn checkpoint. Gör det. Okej. Aj, jag slår mig i röv. Det är gayboy. Innan han kommer, han skiter, han är på sin toalett, han är ju nummer två. Stäng dörren. Okej, vi måste akta oss för alla rapers, vi är småbarn. Kom nu. Vi är små nioåringar. Kan jag ta?
Vi ska göra ett prank på våran kompis. Vi kommer säkert inte förstöra det här huset för mamma har köpt det. Så. Nu, vänta, vi glömde också. Vi tar en högtalare. Vi tar två. Och så sätter vi på en konstig YouTube-video. Där. Okej, han får jobba. Oj. Okej. Nu ska vi ha kul här. Okej. Har vi tagit andra soffan? Vänta, jag ligger. Jag somnar. Jag ökar somna. Ta lite YouTube green screen. Oj, mamma kommer döda dig. Måste gömma det här. Vänta. Nej, inte där. Sätt den där bara. Sätt den där. Så. Ja. Tack så där. Vi får gömma det här bakom den här dörren innan ska då. Ja. Jag så TV står oss. Oj. Oh, shit. Hjälp. Hjälp Alvin! Jag kommer in! Hjälp! Ta min hand! Vi måste rädda mammas TV! Vi måste rädda mammas TV! Alvin, kom in! Vi måste... Nej. Jag vill rädda mammas... Jag kommer veta när du ramlar där. Hjälp! Jag bara står här och kollar ut. Alvin! Hörni, titta under er. Jag måste rädda mamma och Steve. Håll på i väggen. Hjälp! Okej. Alvin. Jag försöker rädda mamma och Steve. Hoppa ner och ta tag igen. Jag kan inte sätta upp honom annars. Okej, hoppa ner och ta tag igen. Hjälp! Svinga dig. Svinga dig, ta tag i tvn. Framåt. Bakåt. Framåt. Magna heter den där. Dvärg. Ta tag i tvn. Yeah. Nej!